Maria Visell konsumentvägledare, Sveriges konsumenter. Och jag tänker låna min röst till konsumenterna som varje dag ringer till mig och till samtliga konsumentvägledare i landet. Och det låter ungefär likadant beträffande de här frågorna. Ni har fått dem lite mer teoretiska och nu går vi ner lite mer på praktiken. Och det är det här som vi får höra dagligdags jag har blivit lurad. Nästan alla samtal börjar så. Jag har råkat ingå ett avtal. Jag debuteras ett abonnemang jag inte har ingått. Jag har fått en förlängning av ett redan befintligt abonnemang. Jag trodde det var en förlängning av ett redan befintligt abonnemang. Istället så var det ett nytecknat abonnemang jag fick. Jag gick in till en butik för att jag skulle reklamera min trasiga telefon. Jag kom ut därifrån med ett nytt abonnemang. Istället för information så fick jag ett nytt avtal. Jag trodde att det var 4G jag skulle få men istället fick jag ett 3G-abonnemang till hos samma operatör. Jag trodde jag kunde ångra mig. Jag blev utlovad ett vilande abonnemang. Så var det ju inte alls. När jag kom hem från den här utlandsvistelsen så hade ju abonnemanget redan börjat rulla igång. Jag kunde inte ångra mig. Jag ingick ett avtal på telefon, jag blev lovad ångerrätt men jag fick inte utnyttja den. Det finns ju ingen kedja som är starkare än den svagaste länken. Och den svagaste länken här det är ju eh, de förväntningarna som finns mellan konsumenten och eh, de överdrivna löften som man får ifrån säljaren. Och det är ju inte då det som man utlovas kanske ifrån när man tittar på, på jämförelser och, och eh, abonnemangsleverantörerna utan det är ju den säljaren som står nere i köpcentret som springer efter mig med en kast med gratis telefoner och som lovar guld och gröna skogar. Det är ju väldigt aggressiv och vilseledande marknadsföring. Det är orealistiska och lögnaktiga säljargument. Man blir pålurad något man inte vill ha till ett pris man inte har kommit överens om för en tidsperiod som man inte heller har fått reda på. Det fungerar inte så som utlovat och det går inte att komma ifrån eländet heller. Det finns massor av godtrogna och naiva konsumenter. De borde ha förstått att erbjudandet inte alls är så bra så som utlovats. Det finns ingenting som är gratis och det finns ingen lagstadgad ångrätt när du handlar av en säljare på stan oavsett vad den ihärdiga säljaren säger. Man borde inte skriva på någonting när man inte kan svenska. Jag har inte tid att läsa igenom avtalet än att lyssna för jag är på väg till bussen som snart ska gå. Jag har inte ens en gång mina läsglasögon med så jag kan inte läsa vad som står på papperna. Det finns jättemycket att förändra eh, hos konsumenternas förväntningar och konsumenternas beteende. Men det finns också väldigt mycket att förändra utifrån vad säljarna lovar just i säljögonblicket där i gallerien när jag är på väg någon annanstans. Men hur kommer det sig då att en bransch som är så här mycket värre än alla andra och där konsumenterna känner sig så blåsta... vad kan man Göra för att de avtal som kommer till stånd ska bygga på bådas vilja att komma överens om någonting. där båda parter är nöjda med det man faktiskt avtalar om. Så här låter det i, i våra telefonlurar runt om i landet. Exempel 1. Förra året så köpte min fru och jag två mobiltelefoner med telefonabonnemang. När första räkningen kom i slutet av januari så såg vi att vi båda även blev debiterade varsitt mobilt bredband. Vi hade inte beställt det och vi har heller inte fått det. Sen dess har jag varit inne i butiken sex gånger och jag har inte lyckats bli av med det abonnemanget. De senaste två gångerna jag var inne i butiken då hänvisades vi till den säljaren som hade sålt på oss telefonerna. Men han var naturligtvis inte kvar där och ingen annan tog ansvar för det som vi hade blivit pålurade. Exempel två. Jag har avtal med en operatör gällande mobilt bredband. Jag har tre månaders uppsägningstid. I april så råkade jag av en gatuförsäljare teckna ett nytt avtal med samma operatör gällande mobilt bredband med förändrade villkor. Jag trodde jag skulle få lägre månadskostnader. Jag uppfattade det som en förlängning av ett redan befintligt avtal men med förmånligare villkor. Men nu säger operatören att Det var ju ett nytecknat abonnemang jag fick med samma leverantör. Och nu sitter jag där med två avtal hos samma operatör och jag kan inte bli av med det ena för jag har ju en uppsägningstid. Tredje exemplet. Jag har en lång bindningstid på mitt mobila bredband som jag tecknade av misstag trots att jag inte behövde det och jag har heller inte använt det. Jag gick med min trasiga mobiltelefon till en butik för att reklamera den. Istället lurade de på mig en ny mobil tillsammans med ett nytt mobilt bredband trots att jag redan hade ett. Alltså, det finns massor av konsumenter som har ett oändligt antal abonnemang på exakt samma sak. Exempel 5. Eh, Företaget har i över ett halvår förföljt mig med, med krav på betalning för ett 3G-mobilt bredbandsabonnemang som jag inte har beställt. Jag beställde 4G. Det fungerade inte. Eh, när jag klagade på mitt 4G-abonnemang som inte fungerar så talade de om för mig att det var ett nytt 3G-abonnemang jag hade trots då att jag hade ett likadant tidigare som inte heller fungerade. Exempel 6. Jag ångrar mig eftersom jag skulle ut och resa en månad. När jag kontaktar säljaren säger han att jag kan avvakta och prova när jag kommer tillbaka. Det kunde jag naturligtvis inte alls. När jag kommer hem så ligger det massor av fakturor på ett abonnemang som inte alls jag har haft möjlighet att pröva. Det här är nästa sak som man är väldigt irriterad och känner sig lurad på. Den utlovade täckningen stämmer inte. Det är driftstörningar och hur länge varar de där driftstörningarna? Är det några veckor eller är det i år? När det handlar om det mobila bredbandet så känns det ofta som att jag har köpt grisen i säcken. För Man har ju egentligen inte lovat någonting. åtminstone inte inomhus. Särskilt inte nu med de nya energieffektiva fönstren. Exempel sju. Jag undrar hur jag som konsument kan gå vidare med ett ärende där jag har köpt ett mobilt bredband där personalen i butiken har kollat upp och sagt att jag ska ha full mottagning. Ja, sen visade det sig att kapaciteten i princip är noll. Jag gick tillbaka till butiken och de hänvisade mig till att ja, då måste jag naturligtvis köpa en extern antenn för 1800 och sätta upp på taket och sen måste jag dra ner kabeln för att det ska fungera. Exempel 8. I oktober 2011 köpte jag ett mobil, en mobil med abonnemang hos ett bolag. Jag bytte från ett annat bolag som hade urusel täckning på vårt landställe som är mitt på Västgötaslätten. Telefonbolagens ständiga mantran om hur dalar och berg påverkar mottagningen det gäller inte därför, att där det finns inte ens en gång en tre meter hög kulle. Enligt täckningskartan så var det utmärkt täckning både för samtal och sms och mobilt bredband. Men i verkligheten var det annorlunda. Senaste månaden värre än någonsin. Jag kan öppna en Google-sida i en till två minuter, sen är den borta. Jag har klagat hos bolaget, men de hänvisar till att det är korta driftsproblem. De här korta driftsproblemen de har nu varit i över ett års tid. Och Det här är någonting annat man känner sig lurad kring. Hastigheten stämmer inte. Fri surf, vad är egentligen fri surf? Vad är det? Det är precis som jag har hört innan. Vad är det jag egentligen har ingått avtal om? Vad räcker det till? Det är urusel information om de begränsningar som faktiskt finns. Eh, exempel nio här då. Jag har ett mobilt bredband som jag köpte i maj. Så fastigheten stämmer inte. Den mobilsticka som jag har fått lämnades till verkstaden. Det är inget täckningsfel, säger näringsidkaren. Jag har uppdaterat stickan ett antal gånger. Det fungerar fortfarande inte. Exempel 10. Jag ingick precis ett avtal med en operatör om ett mobilt bredband i 24 månader. Efter bara några dagar hade min pott, som jag hade fått för en månad tagit slut. Detta på grund av att det i marknadsföringen stod att den pott som jag hade valt skulle räcka till sex timmars streaming av film eller tv. Ja, det som inte stod det var ju att det var ju under förutsättning att jag tittade på den lägsta hastigheten, den lägsta kvaliteten. Alltså inte HD som SVT Play använder. Nu undrar jag om det går att häva avtalet genom att hävda ångerrätt eller vilseledande marknadsföring eller något liknande. Exempel 11. Jag hade ett gammalt abonnemang med rörligt pris. Så köpte jag en smartphone och började surfa. Ja, och vips så var surfkostnaden uppe i ett antal tusenlappar. För mig som vanlig konsument så förstår jag inte hur mycket 6 GB räcker till. Att det inte går att få en enkel och begriplig prisangivning, det är värdelöst. Det går inte att hålla i minnet en prislista som är 20 punkter lång. Jag förstår inte heller varför jag inte enkelt i telefonen kan se hur mycket jag har förbrukat. Det är som, utom borde ju apptillverkarna redovisa vilken förbrukning i megabit de har. Och sen är ju fakturorna hopplöst svåra att förstå. För att sen försöka reda ut de här problemen så måste jag sitta i 10-12 timmars supportsamtal med kundtjänst. Och åtminstone kundtjänst borde väl i alla fall fungera. Mitt sista exempel, 12 på samma tema. Jag köpte en ny smartphone. Jag stoppade in mitt gamla SIM-kort från mitt ursprungliga abonnemang. Ja, vips var tusenlapparna iväg. Det är inte meningen man skulle använda den stickan i nya telefonen. Men det var ingen som talade om för mig och jag har inte den kunskapen. Vad är det man, man har bekymmer med? Jo, man tycker sig inte ha fått reda på att det mobila bredbandsabonnemanget har ett användningstak även när det står fri surf. De flesta uppfattar ju fri surf som fritt utan begränsning. Men när man når det taket, ja, antingen sjunker ju hastigheten eller så kostar det beroende på vad du har för abonnemang. Jag får inte heller reda på att täckningen skiljer sig åt i landet mellan olika operatörer. Jag får inte reda på att de hastigheter som marknadsförs nästan aldrig stämmer i praktiken. Det är ju teoretiska hastigheter. Maxgränsen man gör re reklam för den får man reda på, men man får inte reda på lägsta nivån. Det gäller framförallt då de de mobila bredbanden. Däremot får man alltid i efterhand reda på att om uppkopplingen är långsam ja, då beror det förmodligen inte på, på eh, bredbandet utan det beror alldeles säkert på din egen utrustning som är alldeles för dålig. Tack för mig. Tack, Maria. Det var ord och inga visor från konsumenterna. Um, är det någon som har en fråga till Maria? Annars är det ju alldeles strax dags för panel. Mm. Så jag väntar med mina frågor till dig då också. Yeah. Um, då är det så här.